Tjena, tjena. Sagge här. Det blir lite Rocket League för er. Det blir på PS4. Jag har inte på datorn, sen får jag inte ha en kontroll. Ja, ni som är Grandmaster eller Pros på det här kan ju trycka på krysset och stänga ner den här YouTube-fliken, för det här är ingen för er. För jag är inte jättebra på Rocket League. Tycker det bara är jävligt kul. Jag spelade jättemycket när det kom, sen har det gått i perioder. För. Men. Ni som är lika rötna som jag kanske tycker det är kul i alla fall. Jag ska köra lite one-on-one. Jag tror inte ens jag har spelat 10 matcher. Eller kanske. Jag spelar med en polare. 2-2. Det var riktigt roligt. Kom till Prospect Elite. Tror jag 4:e eller 5:e graden. På 10 grader skala. Men ja, nu kör vi. Oj då. Fuck. Ja då. Fuck. What? Yeah. Fan är han. Jävlar. Jaha. Nice putta! Ja, det blev målen då. Jag tror att jag skulle tackla mig så jag kom fel. Jag fick fel träff. Hugger man som en kobra. Oj då. Lekstuga. En tryck förbi i prisen. Aj. Oh jävlar. Kör. Spränga han. Nej. Då kör vi. Vad gör jag? Nu måste du ha mål. Oj då. Enkelt. Kolla. Oj då. Fan, det laggar på vod. Hoppas inte det laggar. Sen. Fan, inte touchen. Fan, han har gått in.
Men vad gör han? Clownfiesta, boys. Ja, det droppar. Prodigy. Ja, 3 av 10 matcher. Ni får säga till om ni tycker det är störande när jag dricker i visorna förresten. Då ska jag sluta. Kom på det här om då. Jag dricker typ i alla videos. Det är bara att säga till så slutar. Det kan vara en av mina annoying habits som jag har sett. En annan är typ när jag sitter så här. På Hearthstone-klippen bland annat. Den måste vara sjukt störande. Den måste jag sluta. Omedelbart. Och sen typ så här. Jag tror det skulle vara sjukt störande om jag inte såg munnen på. Men det är väl bara jag kanske. Det är två av mina habits jag hittar i alla fall. Ni har säkert sett flera. En bit på naglarna kanske än. Det har jag också gjort. Nej. Kenny, veteran. Det blir tufft. Det blir tufft. Snabb boost. Oj då. That's safe though. That's safe though. Oj, snygg pass. Vad fan är han någonstans? Ja, lite ner i hörnet. Nej. Blir upplägg. Nej, för fan. Jävla tomte. Fuck, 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 fuck. Fuck. Åh, oh, tack, jag kom med oss. Fuck. Nej, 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 nej. Han får inte ta max boosten. Fuck. Jag är körd, jag är så körd, jag är så körd. Kom igen då. Oj då. Stolpe höll på missen. Ja, snyggt. Det är lite jämna den här matchen. Han är ändå veteran. Fan. Nice. Kanske blir jämna bara lite. Oj då, oj då. Det här blir inte bra. Fuck, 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 fuck. Hur kunde jag träffa den? Bosa boost här, det går inte. Rams. Shit, hur kan jag missa den där? Oj då! Manuel Neuer. Släng dig i vägen. Okej, nu är det mål, nu är det mål. Kunde jag missa det där? Så jävla dålig. Han missar ju för fan. F-
Fan vad dåligt. Hur kunde han missa i första läget? Bara BM, bara BM. Oj då, oj då. Jag ville att han skulle få ett mål som inte får fejta. Får fejta. Ge upp. Aj då, aj då. Nej. Fan. Men ofta han får den där med sig. Da fuck. Åh, vilken räddning. Aj. Oj då, oj då. Fan, vilken sjuk match det har varit. Jävlar, jävlar, jävlar. Åh, vilken tur jag hade, vilken tur jag hade. Spåna, tack. Okej, han jobbar hem. Ta det lugnt. Vad fan är han? Nej, nej. Fuck. Jävlar. Jo då, jo då. Max boosten. Åh, han är i luften, han är i luften. Kom igen då. Nej, nej, nej. Jo då. Nej. Nej då. Vilken spännande match. Nu blir det. Oj jävlar vad dålig boll. Nej, den går in, den går in, den går in. Ja. Han missar. Han missar. Oj då. Fan vad sjukt. Fan vad sjukt. Oj då. Oj då. Gud, han missar den här. Arla, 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 Arla. Nu kunde jag missa. Nu då, kör då. Landa, åk inte på taket för biljävel. Ja, nu är det mål, nu är det mål, nu är det mål. Jag var tvungen att ta boosten där alltså. Ah, vad gett. Fan, det blir löke alltså, det är så öppet att spela här. Sjukt match i alla fall. Ah. Find new match, of course, med Ledde. Kan jag säkert kolla min rank här. Prospect Elite. Nej,
Blir det en vinst? Nej. Nej, den här banan gillar jag inte alltså. Den jävla kanten på sidan. Oh, that saved though. Oj då, lekstuga. Den där touchen, den där touchen. Bam. Oj. No, ser jag, tror att det är emot som alla andra. Jag tvekade, jag skulle ha huggit direkt. Nej, nej, vad dåligt. Ge. Spräng skiten. What the fuck? Ofta han fick den här med oss. Tog han max boosten också. Oj, den där airtimen är inte bra alltså. Men hur kan... Jag missar den där resan, så jävla dåligt. Fy fan, det är riktigt super den här. Sen missar jag, det är helt sjukt vad dåligt jag spelar. Fan, får han... Så han åker förbi boll. Ja. Oj då. Det var få ingen epic save för den där. Skämtar du med? Vart är han? Han är vid mål sen. Bara två mål, kom igen då. Ja då, ballning. Det är väl då. Oj då, oj då. Oj då, oj då, oj då. Aj. Vad gör jag, vad gör jag? Vad gör han? Vart var han? Fy fan, vad ber man inte? Nej!
Nej, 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 nej. Oh, fuck. Kom då. Oj då, oj då. Nej. Du är så jävla hög. Vänta tills han kom. Kom då. Spelar så jävla defensivt. Han vet att det är mycket bättre. Okej. Den här blir farlig. Den här blir farlig. Den här blir farlig. Nej, för fan. För fan. Bitch, please. Fuck. Dokori, 60秒. Jodå. Jodå! Man! Oj, oj, oj! Vad händer med skärmen? Skärmen slocknade. Ja, jag har mål nu, det är jävla. Ja, det gör. Skärmjävlen blinkar till. Fan, hot. Han har gjort så förut, typ en gång. Jävla nämning jag gjorde. Nej du, nej, oh då, den där blir farlig. Den där blir farlig. Luder, luder. Ja då, ja då. Kom igen, ner. Jävla. Nej. Nej. Men varför blir... The fuck? Studsa mer bort då, för fan. Fint! Ägd! Äggsor! Ja då, ja då. Fuck. Luder, luder, luder. Luder, han går in. Nej, det gör han inte. Han går utanför. Fuck, han tog max boosten. Ja, nu är det bra. Fan! Så sprängde jag också. Åh! Det är kul att se båden, det är lite fördröjning som man ser. När man hoppar sig ser man det en gång till. Fan! Det vore ju piss dåligt. Den matchen spelar jag riktigt dåligt också. Hula girl, nej. Ska jag fan ha min Sverigeflagga. Nu. Nu kan jag spela in. Oj. 23. Mm-hmm. Ja, en sista match då. Nu älskar jag vinna. Ska jag visa vart skåpet ska stå? Man har inte ens en rank, kanske antingen är han svinbra eller så han skit då. Ja, oh, den där finten då. Åh, dem jaggles då. Fan, inte jättebra alltså. Ta skit.
Ja då, han missar den. Orkar inte. Okej, just det. Ofta 111 kilometer. Troligt. För alltid den alltså. Ja, de här ma- jag har noll boost. Det var det. Oj då. Då. Oj då. Nej, han går utanför. Yes. Bye. Ja då. Inte ta max boosten. Han tar inte ens max boosten. Han vill kanske emot istället. Vad är du? Nej, är du? Nej, är du? Aldrig. Fel. Gör han. Och så får han. Där går det. Den där jävla studsen. Jag blir tokig på det här jävla spelet. Han har ingen aning vad han gjorde. Han dubbelhoppade så skitlång tid igen. Sen precis när han landade så hoppade han igen. Upplägget är helt sjukt. Och så missar jag. Det är helt jävla galet. Så jävla dålig är jag på det här. Sjuka upplägget till mig själv, så missar jag. Klockren miss. Ja. Nej du. Ja, nu glömmer. Ja då, upplägget. Så jag bommar ju. När det var på miss. Och åkte för framför. Hade inte jag hoppat, jag tror att England skjuter här. Nej, han hade gått på mig ändå. Nej. Ja, idag. Här kommer ju för... Tre mil utanför mig. Fy fan vad dålig den är. Hur kan den här jäveln göra två mål på mig? Kolla! Oj. Jo då, upplägg. Oj. Nej! Nej, så hot! Missklick! Oj då! Vilken jävla räddning. Så. Nej, fan. Skicka iväg han. Ta och skita. Nej, oj. Nej då. Det där jävla studs. Oj då! That comeback though. Oh, fuck. Och nu höll jag på att säga något ord som jag alltid säger när någonting sprängs. Som jag inte ska göra på YouTube. Ja då. Sen missar han också. Varför tog jag ingen boost för? Oj då. Måste ha boost. Nej. Åh, vilken tur att jag var på den där.
Ja då, ja då, ja då. Upplägg. Fy fan vilken mål. Fy fan vilken mål. Så jävla snyggt. Det här är upplägget. Fy fan vad snyggt. Hattrick gjorde också. Get out the way, bitch. Vad gör han? Bitch, please. Nej! Tactician Prodigy. Ja, men det var lite Rocket League i alla fall. Hoppas du tyckte det var kul. Jag tycker det är jävligt kul. Det blir några fler videos skulle jag tillbaka. Det blir, jag vann väl två förlorade två tror jag. Men det var jämna matcher typ alla av dem nästan. Men kul att, som sagt, kul att ni kollar i alla fall. Kul att ni kollar. Det är som jag sa, kul att ni inte tittar. Kul att ni kollar. Glöm inte att likea videon också. Så hörs vi nästa avsnitt. Ha det bra, gubbs.